De äldre i vårt land blir totalt grundlurade och nästintill fullständigt hjärntvättade utav traditionell media. Jag menar utav dagstidningar, public service och övrig mainstream media som nästan alltid är förljugen, politiskt korrekt och oftast även mycket vänstervriden. Många av våra äldre använder sig inte mycket av, om ens alls, utav sociala medier. Det går därför väldigt ofta miste om korrekt information eftersom att de litar helt blint på det som skrivs och sägs i traditionell media. Kort sagt blir deras sanning det som sägs och skrivs och rapporteras i public service och övrig mainstream media. Men innan vi fördjupar oss i detta så vill jag också säga att det verkar som att Sveriges Forum har blivit så kallat skuggbannad här på YouTube. Kanske sägs det lite för mycket sanningar. Vad vet jag? Vad jag menar är att jag vid ett flertal tillfällen har sett att kommentarer från er tittare inte kommer med i flödet, utan jag får bara en notis om det, men de dyker aldrig upp i kommentatorsfältet. Ni som har kommenterat och där det inte syns i flödet, då är det alltså inte jag som har plockat bort er, utan det är faktiskt YouTube. Jag tar inte bort era kommentarer, även om det skulle vara negativ kritik mot mig och kanalen, utan jag vill låta alla komma till tals. Det skulle i så fall endast ske om någon kommenterar med något olagligt eller någonting annat som riskerar att kanalen stängs ner. Då måste jag radera i ren självbevarelsedrift. Dessutom har jag sett att antalet prenumeranter inte heller verkar stämma. Ibland får jag meddelande om en ny prenumerant, men en stund senare så är siffran lägre igen. Mycket märkligt. Gällande något helt annat så vill jag också nämna att programmen här på Sveriges Forum spelas in med något som kallas för 4K Ultra HD, vilket kortfattat kan beskrivas att det är alltså 4 gånger bättre bildkvalitet än full HD. Och det innebär ju att programmen gör sig allra bäst på en stor bildskärm, exempelvis på en smart-tv. Men jag vet ju också att de allra flesta av er tittar på sin dator, surfplatta eller kanske på sin mobiltelefon. Ni som tittar på era mobiltelefoner kan med fördel vända på telefonen och därmed få en mycket större bild. Då får ni mycket bättre upplevelse av innehållet i mina program. Bara ett litet tips. Nu återgår vi till ämnet som avsnittet egentligen ska handla om. Det vill säga att traditionell media vilseleder, vänstervrider och faktiskt grundlurar våra äldre. Detta kan exempelvis i SVTs fall enkelt beskrivas genom att jag visar en bild på hur personalen står politiskt. Och källan på detta är Göteborgs universitet. Som ni ser eller såg så är ju faktiskt Miljöpartiet något helt sjukt överrepresenterat med över hälften, eller mer exakt 52% sympatisörer. Bland vanligt folk så ligger de ju som bekant på siffror mellan 3-4%. En siffra som jag hoppas ska sjunka till noll när svenska folket har tagit sitt förnuft till fånga. Om man räknar på hela den rödgröna röran, där även Centerpartiet ingår enligt min uppfattning, så hamnar SVTs sympatisörer på helt otroliga 89%. Moderaterna och Liberalerna har tillsammans 11%, medan Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna inte har några sympatisörer överhuvudtaget. Inte så konstigt att rapporteringen blir totalt felvinklad och inte alls rapporterar det folket egentligen vill höra.
Det liknar faktiskt mest en propagandaverksamhet med nästintill diktatorsfasoner. För att få en rättvis bild så borde public service med bland annat SVT byta ut sin personal efter varje riksdagsval så att det blir motsvarande procentuellt sympatisörer till varje parti mot vad de har fått i valet, eller hur? Det är ju trots allt vi som betalar för SVT och övrig public service genom den numera påtvingade skatten, eller hur? Som det är nu så blir folk vilseledda, totalt förljugna och grundlurade utav traditionell media. Framförallt våra äldre, varav många inte har tillgång till sociala medier eller fri media eller alternativmedia. De litar därför blint på förljugen propaganda från public service och annan traditionell media i form av dagspress med mera. Jag pratade med min älskade gamla pappa i telefon för en tid sedan, närmare bestämt i somras. Och han sa då att han hade hört eller sett att det nyligen var svenska mördare som hade blivit dömda i Danmark. Så det var enligt honom, åtminstone i början av vårt telefonsamtal, inte bara invandrare som gör massa hemska våldsbrott och mord. Samtalet syftade på de nu i Danmark dömda männen från det extremt våldsbenägna och kriminella gänget Dödspatrullen. Svenska? Ja, jag håller nog inte riktigt med. Visade jag endast exempel på rapporteringen utav händelsen i Danmark. Men det är faktiskt så här som traditionell media brukar sköta rapportering utav händelser som sker med importerad kriminalitet. Min pappa blev förvånad och nästan chockad när jag berättade att dessa svenskar i själva verket är afrikaner som bor i Sverige och därför benämns som svenskar i traditionell media. Ja, jag kanske inte sa afrikaner till min pappa. Jag använde säkert ett annat, numera förbjudet ord. Men jag tror att ni förstår vad jag menar. Min pappa ändrade sin inställning gällande dessa svenskar ganska snabbt när jag berättade fakta och sanningen för honom. En tanke som slog mig strax efter samtalet med min gamla pappa, som faktiskt fyllde 90 år nu den 17 juli, är hur mainstream media på ett mycket fult sätt grundlurar oss etniska svenskar. Och framförallt den äldre generationen av vår befolkning, som faktiskt grundluras till att tro att det är många etniska svenskar som är inblandade i gängrelaterade mord och andra grövre brott. Detta är syfte för att dra ner uppmärksamheten för att det faktiskt beror på en totalt vansinnig migrationspolitik. Det vill säga en importerad kriminalitet. Detta gör man genom att kalla dem för svenskar. Fy fan, säger jag. Det är ett hyckleri på extremt hög nivå. Min pappa som har arbetat inom industrin under större delen av sitt yrkesverksamma liv har alltid trott att Socialdemokraterna värnar om vanliga arbetare. Jag har under många år försökt få honom att tänka om och berättat att sossarna inte längre bryr sig om vanliga hederliga svenskar. Men det är inte lätt att få en äldre människa att ändra sin mångåriga och politiska invanda uppfattning. Han kommer troligen inte att rösta på Sverigedemokraterna eller något annat Sverigevänligt parti i kommande val. Men han sa åtminstone att han för första gången i sitt liv inte ska rösta överhuvudtaget.
Detta på grund av att han också är missnöjd med utvecklingen i Sverige efter sossarnas vanstyr utav landet. Således en halv vinst. Sossarna får åtminstone en röst mindre i kommande val. Vad tycker du om denna falska propaganda som mainstream media ägnar sig åt? Gilla, kommentera och dela detta avsnitt. Jag åkte ner till min pappa i Växjö i Småland några dagar efter hans 90-årsdag och gjorde där en intervju med honom. Intervjun skulle handla om dessa ämnen, det vill säga falsk information från traditionell media, men även om hans nuvarande inställning till sossarna. Tyvärr blev inte denna intervju riktigt vad det hoppats på. För nu svarade han helt annorlunda än man hade gjort i telefonsamtalet gällande nästa riksdagsval. Men jag väljer att visa intervjun ändå. Han är ju trots allt min älskade pappa. Ja. Vad tänkte du när du såg att det var i traditionell media flera stycken svenskar som har blivit dömda för mord i Danmark? Ja, det tyckte jag var väldigt egendomligt. Du tyckte det, ja? Ja. Vad tänkte du senare när jag berättade för dig att samtliga av de här mördarna i själva verket var afrikaner? Ja, jag tyckte att det var liksom falsk marknadsföring. Det tyckte du, ja? Ja. Men vad tycker du om att traditionell media vilseleder sin publik genom att benämna folk som svenskar trots att de har utländsk härkomst? Jag tycker det är lite fegt. Du tycker det är fegt, ja? För det är ju många äldre som kanske inte har tillgång till sociala medier och sådär. Så, men varför tror du att media gör så? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag tycker det verkar lite knasigt. Det är knasigt bara, ja. Vad tänker du om vi hoppar vidare till? Vad tänker du om regeringens migrationspolitik? Ja, den skulle varit lite hårdare från början. Du tycker det har gått för långt? Ja. För de har ju uppenbarligen inte lyckats särskilt bra, eller hur? Nej. För ja, våldet i samhället ökar ju hela tiden och blir bara värre och grövre. Ja, det beror ju på invandringen. Det gör det, ja. Ja. Och nyligen blev ju en svensk polisman helt oprovocerat mördad. Och strax därefter, nyligen så blev även två lekande barn skjutna. Bara för att nämna några exempel. Ja, det är rena skandalen tycker jag. Det är så, ja. Tycker du att regeringen sköter sitt jobb och håller vad de har lovat? Nej, det gör de inte. Det är så, ja. Sen kommer jag till lite personligt och du får svara om du vill. Men du har ju åtminstone vad jag vet röstat på Socialdemokraterna i hela ditt liv. Ja. Och det antar jag att beror på att du har jobbat mestadels inom svensk industri och tänkt att ja, sossarna då är ett arbetarparti. Men då undrar jag, hur tänker du nu inför nästa val? Ja, det är ju inte Socialdemokraternas fel utan det är ju de som representerar Socialdemokraterna som inte gör ett bra jobb. Det är ju så jag tänker. Ja, du menar grundideologin, kanske bra, ja. Men de har... Nej, de har dragit sig för mycket till höger. Skulle du kunna tänka dig på att rösta på ett mer Sverigevänligt parti nästa gång, nästa val? Nej, det kan jag inte för jag är traditionellt så är jag ju gråsosse. Ja, men hur tänker du göra vid nästa val då? Tänker du rösta på Socialdemokraterna denna gången också? Ja, förmodligen kommer jag göra det trots allt. Och det är för att det sitter så djupt rotat eller? Ja, det är det. För det är ju själva ideologin jag röstar på, inte på representanterna. Nej. Men något tillfälle sa du att du funderade på eventuellt att inte rösta överhuvudtaget? Ja, när det går för långt så tänker man så. Men när det kommer till kritan så blir det nog det i alla fall. Det blir så, ja. Ja. Du kan inte lära en gammal hund sitta. Nej. Stort tack för att du ställde upp och medverkade i Sveriges Forum. Ja, tack ska du ha. Och så vill jag också säga inför kameran, grattis på 90-årsdagen i efterskott, pappa. Tack, hej. Ja, som ni hörde så kommer min pappa och antagligen många andra äldre också att fortsatt stödja och rösta på sossarna, mestadels på grund av gammal vana och tradition. Tragiskt men sant.
De tycks tyvärr ha väldigt svårt att inse att ett helt nytt Sverige vi lever i. Och att de faktiskt måste tänka om vilket parti de stödjer och konsekvenserna som detta innebär. Jag har nu nästan ett år till på mig att försöka övertyga min gamla pappa att rösta rätt nästa gång. Jag kommer att göra vad jag kan, men jag kan tyvärr inte lova att jag lyckas. Nog om detta, här kommer nu ett förinspelat inslag om en stor nyhet på Sveriges forum. Med denna nyhet vänder jag mig främst åt alla er som är verksamma inom Sverigevänliga företag eller organisationer. Hoppas att ni finner detta intressant. Nu öppnar jag och Sveriges forum upp möjligheten för Sverigevänliga företag och organisationer med sunt förnuft att synas som annonsörer och sponsorer till kanalen för en låg månadskostnad. Ni kommer att synas i alla kommande avsnitt med ert företagsnamn, er logotyp och övriga önskade kontaktuppgifter i en kortare reklamfilm eller videovignett och därmed nå tusentals människor varje månad året runt. Och antalet tittare ökar kontinuerligt. Sveriges forum växer så att det knakar. Jag erbjuder två olika varianter för er synlighet. Antingen som exklusiv deluxe eller som premium. Exklusiv deluxe ger en oslagbar synlighet och passar er som vill framstå som ett Sverigevänligt företag med riktigt höga ambitioner. Ni kommer att synas med ett företagsnamn eller organisationsnamn i den större rullande blå texten här nedanför i alla kommande avsnitt och program i studiomiljön. Ni kommer också att synas med en helt egen kortare reklamfilm eller videovignett i början eller i mitten av varje kommande avsnitt, vilket ger er en exceptionellt bra synlighet. Det går helt enkelt inte att missa er. Denna reklamfilm eller videovignett kan vara en av er redan tidigare producerad som jag kan använda. Eller så gör jag en helt ny till er unik och skräddarsydd videovignett. Självklart enligt era egna önskemål. Företagen och organisationerna i detta inslag är ännu inte betalande sponsorer till Sveriges forum, utan jag har tagit med dem för att visa exempel på hur det kan komma att se ut. Jag tänker med ett maxantal om 10 stycken exklusiv deluxe-sponsorer, då detta inte får ta allt för mycket av ordinarie programtid, för då finns ju risken att tittarna skulle tröttna på kanalen och det skulle inte vara bra varken för mig eller för ditt företag, eller hur? Sponsorerna exklusiv deluxe kommer att presenteras som kanalens huvudsponsorer i alla kommande avsnitt framöver och det kommer att se ut så här. Därefter kommer omedelbart din reklamfilm eller videovignett, givetvis tillsammans med andra som också är sponsorer exklusiv deluxe. Exempel på kortare reklamfilmer eller videovignetter kan du se några stycken här nu. 3 av 4 barn överlever cancer. Var med och kämpa för livet. Bli månadsgivare, du också. Ja, visst kan det bli snyggt. Du får dessutom en helt unik branschexklusivitet, vilket innebär att du kommer vara den enda företaget inom din bransch eller nisch. Dina konkurrenter kommer således inte att kunna boka någon plats. Så passa på att boka din plats redan idag. Först till kvarn.
Du når mig lättast på telefon 070 422 13 19 eller mail tips@sverigesforum.se. Varmt välkommen! Självklart är investeringen en helt avdragsgill reklamkostnad och allt kommer att faktureras via frilansfinans eller liknande företag, vilket garanterar dig till 100% att allt går rätt till. Hör av dig för mer information, bokning och priser. Varmt välkommen! Gällande sponsorer Premium, som också ger en fin synlighet med högt reklamvärde, så får man också sitt namn rullande i studiemiljön, fast då med den lite mindre gula texten här nedan. Även premiumsponsorerna kommer att få en kortare reklamfilm eller videovignett, fast denna kommer då att visas i slutet av varje avsnitt, det vill säga allra sist i varje program. Dessa kommer att få denna presentation, det vill säga före själva reklamfilmerna. Både sponsorerna Deluxe och Premium kommer dessutom att få ett mycket tjusigt diplom som bevis på att man stödjer arbetet med Sveriges Forum. Häng gärna upp ditt diplom på en väl synlig plats så att många människor ser vilken landshjälte du och ditt företag är. På ditt diplom står givetvis ditt företagsnamn eller organisation istället för som här på exemplet Google. Avslutningsvis så är som sagt platserna mycket begränsade. Så om du har något intresse så hör genast av dig till mig, antingen via telefon eller mail, så tar vi detaljerna därifrån. Varmt välkommen! Nu återgår vi till avsnittets och programmets egentliga innehåll efter denna mycket tjusiga vignett. Mycket nöje! Varit ute och pratat med andra människor, det vill säga förutom min pappa, om hur de ser på detta med att traditionell media grundlurar våra äldre. Här kommer detta inslag. Ja, frågan är ju då vad du tycker om att traditionell media rapporterar att svenskar skyldiga till grova våldsbrott när det uppenbarligen handlar om personer med utländsk härkomst. Ja, det är så vidrigt så det är inte klokt, och det är ju en del av det här nya Sverige där allt ska vara så politiskt korrekt. Och det är politiskt korrekt att kalla det så. Jag vet en debatt där man för flera år sedan i tv talade om detta med svenskhet, och så var det en grekisk kvinna där som sa: vi skulle aldrig kalla dig för grek om du inte är där från början, för vilket medborgarskap du har, det är helt ointressant. Det är bara ni i Sverige som går efter det. Och dessutom, en av de här killarna jag nämnde här, han vill ju inte ens komma till Sverige, utan han vill ju bli, vet du, ja, avskedad, tjäna sitt straff i sitt hemland. Ja. Ja. Så de vill ju inte ens bli kallade svenska själva ens. Han kan gärna få avtjäna straffet där. Men varför tror du att traditionell media gör så här, att de, ja, nästan av de mest, mer eller mindre vilseleder framförallt äldre människor som inte har tillgång till, ja, sociala medier och kan, ja, få reda på sanningen på annat håll. Varför tror du att, ja, traditionell media gör så här helt enkelt? Det har blivit en del av det här att man ska visa sig så snäll som möjligt och välkomna alla människor som om alla är lika mycket värda och allting. Sån här det har vilselett hela folket under så lång tid genom att kalla det för så. Men jag tror att detta är extremt speciellt svenskt, ja, av myndigheter, institutioner och politiker i vårt land. Det är, ja, där det, ja, det var det jag tänkte komma. Tror du det finns någon politisk agenda att folk ska bli, ja, förda bakom ljuset avsiktligt eller någonting sådant? Ja, man får ju den uppfattningen, för de beter ju sig så. Den stora massan av politiker, inte alla, men den stora massan av media,
Vill man ta reda på sanningen på saker och ting så får man gå till olika typer av media. Det finns media som avslöjar sånt här. Det finns media som aldrig skulle våga säga sånt här, för det är inte politiskt korrekt. Och det gör mig vansinnig. Du blir just nu intervjuad av ett sådant media som heter Sveriges Forum. Ja. Och det spelar ingen roll vem som hade sagt det. Det är uppenbart att inte Aftonbladet eller Expressen eller DN eller SvD eller någonting skulle säga det här eller skulle fråga mig om det. För de vill inte ta upp frågan. Detta är för känsligt för dem. Men jag har ingen anledning att stödja något utav dem, utan jag vill ha reda på sanningen. En journalist ska inte tala om för mig vad jag ska tycka. De ska bara leverera en exakt sanning, sen har jag förmåga att tycka själv. Håller med dig fullständigt. Är det något mer du vill tillägga? Nej, men jag tycker detta var helt klart och detta gör en förbannad. Stort tack för att du medverkade. Vad tycker du egentligen om att traditionell media rapporterar att svenskar är skyldiga till grova våldsbrott när det uppenbarligen handlar om personer med utländsk härkomst? Jag tycker att det är dåligt att man inte förklarar mer att det är personer med utländsk härkomst, för att det blir en missuppfattande bild liksom. Ja, just det. Varför tror du att man gör så inom traditionell media? För att få det att se bättre ut än vad det egentligen är, skulle jag säga. Jag vet inte riktigt hur man ska förklara. Nej, men jag tror jag förstår vad du menar. Du tror att det ligger något politiskt bakom. Ja, exakt. Det tror jag. Men då är vi inne på samma spår. Det var egentligen vad jag ville fråga. Så stort tack för din medverkan. Och tack själv. Vad tycker du om att traditionell media rapporterar att svenskar är skyldiga till grova våldsbrott när det uppenbarligen handlar om personer med utländsk härkomst? Men de kanske är svenska medborgare? Ja, det är ofta så. Men då kan man ju tänka sig att man ska skriva svensk medborgare med härkomst från där och där. Varför då? Ja, för det är många äldre som inte har tillgång till sociala medier för att få reda på sanningen. Spelar det egentligen någon roll? Så du tror inte det har någon politisk tanke där? Jag tycker det är uppvigglande snarare då. Att poängtera att de har utländsk härkomst. Okej. För att det är väldigt, jag tycker att media vinklar väldigt mycket. Är det en uppenbarligen vit av svensk härkomst så passerar det rätt snabbt. Det tycker du? Det tycker jag. Så du tycker egentligen att traditionell media gör rätt när de titulerar? Jag tycker att i de svenska medborgare så ska alla beskrivas som svenska medborgare, ja. Det tycker jag. Det här exemplet som jag visade precis nyligen, då handlar det om de här så kallade killarna i dödspatrullen som blev gripna i Danmark och gått rättegång där. Ledaren för det gänget, han vill ju inte bli kallad för svensk själv. Han vill ju till och med avtjäna sitt straff i sitt hemland Somalia. Vad tänker du om att tidningarna benämner honom svensk trots att han inte ens själv vill bli kallad för svensk? Men han var fortfarande svensk medborgare när detta hände. Jag läste om det här om dagen. Då läste jag också att han har avsagt sig sitt svenska medborgarskap, men det har han gjort nu. Ja. Och då är han ju inte längre svensk. Ja, visst. Så för jag antar att det hänger ihop med medborgarskapet, det anser jag. Ja, visst. Så tidningarna gör rätt enligt dig helt enkelt? När de skriver svensk, när det är en svensk medborgare, ja. Det tycker jag. Stort tack för din medverkan. Tack ska du ha. Vad tycker du om att traditionell media rapporterar att svenskar är skyldiga till grova våldsbrott när det egentligen handlar om personer som uppenbarligen har utländsk härkomst? Det urholkar ju trovärdigheten fullkomligt och jag litar ju själv inte på media längre. Det är så, ja. Tror du att det finns någon orsak till att man skriver så? Ja, alltså det är ju hela den här godhetsagendan, den spricker ju. Ja, jag tänker mycket på att äldre människor finns det ju många som inte har tillgång till sociala medier och liknande. Och de litar ju helt blint på vad som skrivs i traditionell media. Tror du det är något syfte med detta? Ja, det är ju lite pravdavarning på det hela tycker jag i alla fall. Det är så, ja. Då får jag tacka dig för att du ställde upp. Ja, tack själv. Ja, så tyckte några av dem jag pratade med angående detta ämne. Och nu till en kort summering utav detta avsnitt. Jag tycker att det är riktigt skamligt att traditionell media grundlurar våra äldre
genom lömska omskrivningar av sanningen. Vänsterblivna miljömuppar kommer säkerligen att hävda att detta inte är sant och att de omtalade är svenska medborgare och en del kanske till och med är födda här i Sverige. Detta kan i sig vara sant, men jag anser ändå att det är väldigt vilseledande att kalla dessa brottslingar för svenskar. En korrekt beskrivning och fullt acceptabel för de allra flesta tycker jag i så fall skulle kunna vara att mainstream media benämner dessa brottslingar som svensk medborgare med afrikanskt eller annat utländskt ursprung. Vad tycker du om denna fråga och programmet i övrigt? Kommentera, dela och ge en tumme upp till detta avsnitt. Glöm inte heller att prenumerera på kanalen. Och till er som vill göra ännu mer för att arbetet ska kunna fortsätta, så är jag enormt tacksam för gåvor och donationer, antingen via Swish eller till vanligt bankkonto. Jag är även mycket tacksam för mindre belopp, många bäckar små som man brukar säga. Kontoinformationen finns i avsnittets beskrivning. Stort tack på förhand. Tips också med dina idéer till kommande program. Du kan mejla dina förslag till tips@sverigesforum.se. Stort tack för att du tittar på Sveriges Forum. På återseende!